Klockan är 08.50 nu och jag gjorde precis ett coronatest här. Jag tror jag måste vara hemma i typ 1-2 dagar till nu för att vänta på provet. Så det är inte så nice, men så är det med det. Jag vet inte ifall det är en bra idé eller inte, men jag ska göra en vlogg idag. Ja, jag kommer vara hemma hela dagen, sen har jag lite skolarbete att göra. Sen ska jag spela lite innebandy här hemma. Och sen bara ta det lugnt helt enkelt. Försöka bli frisk så snart som möjligt. Det var någon av mitt innebandylag som hade konstaterat corona. Och därför tyckte de att man skulle göra coronatest. Jag tror inte jag har corona, för jag känner mig inte jättesjuk. Jag tror jag är hemma imorgon också och sen går jag till skolan på torsdag. För man skulle få svaren inom 48 timmar. Så här, jag har inget bättre för mig här hemma nu. Så jag tänker att jag lika gärna kan göra en vlogg. Så har jag något att göra idag helt enkelt. Så nu ska jag kolla vad jag har för saker att göra idag. Och antagligen kolla på något roligt. Jag ska kolla på Simpsons faktiskt. Kolla här. Ja, det är magiskt. Det är magiskt. Klockan är 10.50 som ni ser där. Jag har pluggat lite inför ett NO-prov. Sen har jag fortsatt skriva på en uppgift som ska vara inlämnad på måndag. Jag ska nog skriva lite till, kolla lite mer på Simpsons. Sen får det nog bli lite innebandy utomhus faktiskt. För det är, ja, det är bra väder då. Klockan är exakt 12.00 just nu. Jag spelade lite innebandy förut som ni såg. Och sen gick jag in för att laga lite lunch. Pasta, tortellini eller vad man säger. Jag fick det bli till lunch. Med lite pesto. Ja. Medan jag äter min pasta så tänkte jag faktiskt prata lite om innebandy. För en och en halv vecka sedan hade jag min första träningsmatch för säsongen. Mot Jönköping JAS. Vi mötte Jönköpings JAS-lag och vann med 4-0. Dock så var det bara en träningsmatch. Det var ändå en ganska bra start på säsongen. Det har hänt ganska mycket nu i innebandy under de senaste månaderna. Förra säsongen spelade jag i Lerum P06. Och nu har vi gått över från 06 till typ akademi, FBC Lerum Utveckling. Eller vad man kallar det. Så det finns här två akademier, en röd och en svart. Och sen finns det då USM, JAS, Division 2 eller sånt där. Så jag och en annan 06 fick prova på att köra JAS. Vi fick spela sista perioden ungefär 20 minuter. Jag tror jag gjorde 2 eller 3 byten och jag skulle inte säga att det gick helt okej. Det var liksom så här, det var lite nervöst för att det var första matchen. Men det gick ganska bra och i slutet lyckades få in ett mål också. Man tackar aldrig nej till ett mål i en debut liksom. Vi fick en kort liten update på hur det går med innebandy just nu. Det är ganska många som frågar liksom vart du spelar innebandy och allt sånt där. Så nu är svaret FBC Lerum Utveckling, FBC Lerum Akademi. Jag tror det heter FBC Lerum Utveckling om man vill hitta laget eller något sådär. Just det, den livestreamade matchen, JAS-matchen då. Jag tänker att ni får se. Jag tror jag har 2 byten på film och det sista bytet gjorde jag också mål. Så jag tänker att ni får se de här 2-3 bytena från JAS-matchen förra söndagen helt enkelt. Så ni får se det nu. Jag ska käka upp min tortellini. Så hörs vi. Oh!
Nu är det dags för lite skolarbete igen. Ja, jag ska försöka göra klart SO-uppgiften. Så, let's go. Klockan är ungefär 20 över 3 just nu. Jag tänker att jag ska börja redigera på videon, för jag har inget bättre för mig faktiskt. Lyssna. Ifall ni såg min vlogg som jag gjorde för typ en månad sedan, så hämtade jag hem min studsmatta. Där, vi har fixat en bas, jag tar ut i studsmattan till dit. Jag ska demonstrera en dunk. Jag har redigerat en stund nu och tänker att jag ska käka något lite mellanmål. Klockan är ungefär 8:30 just nu. Jag ska duscha, fixa lite saker och sen tänker jag att jag ska sova.